vi var lite starka, lite fysiska, för hade bättre utdelning på skotten. Jag tycker å andra sidan styrkebalansen i den här lagen i matcherna liknar väldigt båda matcherna. Liknar varandra. Med undantaget idag så rann det inte iväg. Vi hade någon 20 minuter 13-0 på 2-3 minuter. Ja, match. Det är en bra match. Fysisk match. Tuff match. Vad tycker ni att ni gjorde bäst? Vi, alltså nu kan jag leka med siffror hur mycket du vill, men vi har, det är svårt att blunda för det faktum att när vi håller lag på låga poäng och nöd, så drog jag själv en gräns på 80 poäng och neråt. När vi håller lag på 80 poäng under så har vi en record på 15-5, tror jag. När vi släpper in 80 eller mer, eller 81 eller mer, så är den 4-14. Så det är ganska tydligt när det blir för mycket poäng, för höga poäng och för dåligt försvar, så har vi svårt att vinna matcherna. Vi har en tendens till att kasta bort bollen väldigt mycket i anfall under säsongen. Idag har vi bara 12. Och när vi vårdar bollen så blir det inte lika mycket transition, det blir inte lika mycket flöd i spelet, så då får vi grepp om lagen i 5-5, och det är bra, det är viktigt för oss att kunna spela 5-5. Att inte kasta bort bollen i anfall och att få de avsluten som åtminstone har en aning om var den kommer ifrån, så vi har en chans att ta offensiv retur och springa hem samlat i 5-5 försvar. Så att, överlag en väldigt bra insats på ditt lag. Men är det någon spelare som du vill ska lyfta sig lite extra inför returmatchen här? Nej, alltså vi har väl inte kanske på pappret lika namnkunniga eller explosiva spelare som Norrköping har. De har en hel drös som kan gå loss för 25 plus. Men det är viktigt att vi får just den här mixen. Förra gången var det Walker som var väldigt effektiv offensivt. Idag så var det Olli och Leslie som var väldigt effektiva. Vi har ju ett antal till som också kan kliva fram, både i Adam och Alex och Danne och Loi. Loi hårdbevakar dem ju naturligtvis, så att han måste bara fortsätta att jobba och se till att de får jobba på honom. Så att vi måste ju ha en 2-3 spelare som petar i bollen. Och sen vilka det är, det bryr jag mig uppriktigt sagt inte riktigt om. Bara vi får vårda bollen och tar hyfsat bra skott så vi får en chans att spela bra försvar. Norrköping är ju den kaliber naturligtvis, att de kan göra mål även om vi spelar bra försvar. Vilket gör att vi måste också naturligtvis kunna göra mål mot försvaret. Jag tycker det är två matcher som liknar varandra ganska mycket. Jag tycker jag har gjort ett bra jobb utifrån det vi har pratat om innan. Du är nöjd? Jag är nöjd. Jag är naturligtvis, jag var väldigt besviken efter första matchen. Det var spelarna också. Det kändes som att de gav oss lite grann. De var inte alls lika taggade som de var idag.